Håkan, tankecoaching, 50 coaching här. Många människor tror att vi lever i en logisk värld. Och det är väl inte så konstigt i och för sig då, för vi får ju lära oss i skolan och att det ska vara logiskt. Vi styr ju våra liv utifrån vad vi ser, hör, känner, luktar och smakar. Men börjar man att gå in i personlig utveckling så hamnar man ganska snabbt i något som till en början i alla fall är väldigt ologiskt. Sen kan man börja hitta en logik i det. Exempelvis healing. Jag har varit med om så mycket spännande, fantastiska resultat när det gäller healing. Så alla ni som håller på med healing, fortsätt med healing. För är det någonting jag tror är oerhört effektivt, eller jag märker, jag vet att det är det, är ju olika former av healing. Och det går ju att lära sig healing via utbildningar. Helene exempelvis, hon har ju gått medicinhjulet och hon har utbildats på annat sätt också inom healing. Jag får ju vara med om helt fantastiska saker. Och hon får ju vägledning dessutom. Så hon gör distanshealing på människor och får ju en fantastisk respons. Plus att hon får vägledning, så hon skriver långa brev till dem som hon hjälper. Och responsen hon får på de här vägledningarna är ju helt fantastisk. Sen när vi håller på med FEFT och EFT, det kan ju också upplevas som väldigt ologiskt. Jag hjälpte en kvinna som hade haft en stroke. Det, tre fingrar hade böjt sig så här. Och det var väldigt obehagligt. Så vi pratade ett tag. Och så knackade vi. Inte speciellt länge alls. Det som hände det var att hon gjorde så här framför skärmen. Hon rätade upp fingrarna. Ja, det kändes lite magiskt faktiskt. Det visar ju liksom att allt är bara energi. Och det vi har i oss styr ju våra liv. Vi hade en annan person hos oss som var väldigt deprimerad kan man säga. Hade väldigt mycket obehagliga känslor i sig. Kom på en session och knackade FEFT. Efter ganska kort stund så förstod inte ens personen varför den hade kommit. För alla känslorna var, obehagskänslorna hade försvunnit. Nu kan man inte lova att det blir så här, men ibland går det oerhört snabbt och väldigt effektivt. Men det finns ju ingen som kan lova någonting om någonting. Och energi, allt är energi. Att börja tänka att allt är energi, det är där vi börjar förstå det som till en början är ologiskt men som till slut blir logiskt. De här gammal visdom pratar ju bara energi. Allt är energi. Och tankar är energi. Vi kan påverka saker utanför oss. Jag har också lärt mig att kunna påverka smak på saker med hjälp av tankens kraft. Det vart ju också ett starkt bevis för mig för vilken enorm kraft vi har. Hypnos är ju jätteeffektivt. Man går in i det undermedvetna och ändrar en sanning. För sanningarna styr oss. Så jobba med dig själv. Läs lite grann om healing. Alla kan. Det är inte vissa som har gåvan. Alla kan. Man måste tro, det vi tror på, det är det vi klarar av att göra. Vi har blivit programmerade att inte tro på någonting som är helt naturligt. Så ja, det var väl det jag skulle säga nu. Vi hörs vidare. Prenumerera om du inte gör det. Ha det bra. Hej.